Vi gratulerar förstås Charlie och de tre som redan är klara. Men det här innebär att de två med minst antal röster den här kvällen, det blir Jesper och Oskar. Oskar, hur känns det att stå här? Det är tråkigt, men alltså, det var en sjuk kväll. Så att jag är stolt över allihopa här, inklusive mig själv. Ska du verkligen vara också? Jesper? Ja. Hej igen. Hej igen. Ja. Men vilken jävla kväll det var. Ja, alltså den har varit sjuk den här kvällen. Det är sjukt jämnt och jag har nog aldrig varit stoltare att vara i botten 2 än vad jag är idag, tror jag. Hur känns det att stå här just nu då? Jag är lite van, men jag är väldigt, väldigt nervös. Hur känner du dig, Oskar? Jag är också jättenervös. Det ser väldigt coola ut, men det är väl rutinen. Okej, vi har bara en plats kvar den här kvällen och den, Sverige, den går till...